Hörrni, är det någon som ni försöker skydda? Var det någon annan som hade någonting med allt det här att göra? Ja, just det. Men det var inte samma, jag menar dens fel. Ja, barn, då talar vi inte mer om saken då. Men en sak, ni kan väl tala om varför ni skrev ett så konstigt brev? Ja, det var Panty som hade så bråttom när hon skrev första kyrkoherden. Och vi tyckte faktiskt inte vi stod någonting då. Jag menar maten. Nu ångrar vi oss så hemskt mycket. Ja, det är bra. Vi talar inte mer om saken. Men en annan gång så tycker jag att ni ska tänka er för innan ni tar andras kyckling och pastejer. Ja, men nu kanske ni vill ha en liten smörgås och lite choklad innan ni åker hem. Ja, som ni förstår så gick det mycket bättre för barnen än de hade förtjänat. För man ska ju absolut inte gå och ta andra saker utan att fråga först. Även om man lämnar en slant efter sig. För det är ju inte säkert att den som får slanten hade velat sälja saken som han har tagit. I alla fall så körde Andrew hem barnen så småningom. Och han stannade och hjälpte Marta att se till att allihop kom i säng också. Och sen stannade han ännu längre. Och sen började han träffa Marta lite då och då. Och oftare och oftare och längre fram så... Ja, men det är ju en annan historia. Och barnen, de träffade sandtrollet lite då och då. Fast han nu började bli lite trött på att alltid uppfylla deras önskningar. För så blir det ju när man alltid ska uppfylla andras önskningar. Om du bara uppfyller våra önskningar en gång till så ska vi inte önska mer. Sa Panty. Men så en dag så sa Samiaden, jag menar sandtrollet. Skulle ni inte kunna önska någonting åt mig någon gång? Kan du inte önska dig själv någonting då? Nej, det kan jag naturligtvis inte. Förr i världen, då brukar vi alltid uppfylla önskningar åt varann, vi psalmiader, men vi hade ju inte så stora pretensioner på den gamla goda megateriumtiden. Jag skulle vilja att ni ska önska att ingen av er, ingen enda en, ska kunna berätta ett enda ord om mig. Varför det? Begriper du inte så mycket att om någon vuxna får reda på mig så kommer jag inte att få vara fred en sekund? Då kommer ni inte att önska sig såna där barnsliga och dumma saker som ni har gjort, utan otäcka och allvarliga saker. Och vetenskapsmännen kommer säkert att hitta på någonting som gör att önskningarna inte tar slut när solen går ner, och